Du Joakim, vi har pratat om ABB lite fram och tillbaks under morgonen. Svenska Dagbladet skriver idag att styrelsens 10 ledamöter fick dela på drygt 32 miljoner kronor för året, vilket ju är rejält mycket mer än motsvarande storbolag på Stockholmsbörsen. Just det. Vad tänker du kring de här ersättningarna? Nej, men jag gillar inte det. Jag tycker det är en svag doft av 1900-tal, om jag ska vara ärlig. Och det har ju en historia i ABB där vi har de som minns den här jättepensionsavsättningen och så vidare till Barnevik. Och så. Nej, det känns lite sunkigt, om jag ska vara ärlig. Behövs det verkligen den här summan för att få till en bra styrelse? Tveksamt. Det funkar ganska bra i övriga bolagsstyrelser i Sverige och även internationellt som ligger ganska mycket lågt. Så att, nej, det sticker ut att det är så högt.